en seriös nyhetsrapportering är ju helt centralt för att människor ska veta vad som sker, veta vad man ska göra. Vårt uppdrag är att klara nyhetsrapporteringen, kunna sända tv, kunna ha text-tv, kunna ha SVT Nyheter på webben, oavsett vad som sker. För oss är det ju A och O att sakligheten, oberoendet och trovärdigheten står i centrum. Så är den demokratin förväntas rapportera korrekt, sakligt, att ha en försvarad, det är själva idén med demokratin som är yttrandefrihet och medierapportering som man kan lita på. Det har ju varit fascinerande att se hur det från den anfallande sidan, Ryssland, är rena falsarier och skrattretande lögner, om det inte vore så fasansfullt det som sker. Men